kanterna. Gustafsson, du får din kant. Gå, fuck. Trappa. Bra! Men vad fan! Så jävla dålig den där domaren. Den där hade ingen mottagare. Bra Nadja! Trampa nu. Bra Bella! Bra, visa er, gå ifrån tjejen. Ni står stilla. Visa tydligt vad ni vill ha det. Backa Gustafsson! Bra, ta långt på Mira. Bra, gå Vendla. Bra, gå skott där. Bra, gå Vendla. Gå Lea. Gå. Fart. Fart. Snabbt då. Nej. Bra, tjö. Gustafsson, kom. Johanna, har vi. Spelbarnet, Mira. Mira, kom ner med. Gustafsson, kom! Bra, ta den. Vänd. Ta ytan. Bra, ta fram den, Jessica. Felbar Mira. Johanna, kliv in i mitten, vill ha! Bort sig, Mira. Bra, slår vi den. Bra. Där. Kom igen. Kom igen nu på den varianten! Emma! Kom igen nu! Kom igen nu, Emma! Kom igen nu, Emma! Kom igen nu! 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 Akta nu, akta! Mina fällorna! Det är vars. Anna, kommer du! Nadja! Tuva vill ha den här bollen nu, visa att ni vill ha den. Johanna vill ha, ta hit den! Nej, det är synd, Anna. Mira bort, du spelbar, Mira! Gå, Lea, gå! Lea! Det är din Lea, visa dig Tuva att du vill ha den här! Jag vinner du, Elis! Bra! Nu då, kliv fram! Bra, visst! Elis, Tuva, snacka! Du vill ju ha den, det är perfekt! Bra, ta fram den och skjut! Håra, Elis! Titta, Elis! Tuva, visa att du vill ha den här nu! Kom in med fart nu, Tuva! Johan! Bra, geta bak! Bra, Tuva här! Det går inte. Bra, Lisa! Bra. Där har vi Mira. Bra. Här finns Lea. Bra, ta den lugnt, Bit bort sen! Bra! Bra, gå Lea på bort sen! Bort sen! Nej, bra, på gamsa. Gå dit! Bra, den har vi Lea! Det är bra! Bra, Mira! Försök knulla där, Jessica, om du kan! Den är svår, den studsar! Bra, visa, hälla brädan! Kom, peka upp!
Anna, bra försök. Hej! Jonasson, eller Gillis, ta din kant här ute, ta din kant! Var är, har vi en högerback? Vem är högerback? Jonas! Bra med att vända! Bra! Bra! Kör hela vägen, Lea, hela vägen! Målvakt! Målvakt, målvakt! Pappa! Byt, säger jag! Lyssna på mig! Bra Lea, bra Lea, bra press. Ta den här Lea. Mira, ta skitan. Mira vill ha skitan, snabbt. Mira vill ha... Du går inte så långt då, Mira. Det där vill ha den. Alice är med! Ta fram den! Akta fisken. Bra där. Stark. Stanna inte. Johanna också med mitt Mira kommer en stund. Eloise. Kommer de? Axelsson. Ta fram! Ta fram, ta fram! Håll igen, få upp Lea, få upp. Bra! Hej! Bra, ta fram den, akta dig. Fram den där, Alicia. Bra, ta den lugnt. Den hinner då. Hjälp henne, Lea. Bra, ta in den, bortre! Bortre! Nej, men vänt! Gå i andra... Fan! Oj, bra, gå, Lea. Vändela fel, slå den! Bra! Men, Lea, kom! Upptuva, upptuva. Bra. Bra. Lägg ner, ta fram. Louise, visa att du vill ha den. Louise, Louise, ta dig in i! Nej! Kan du lite till, Anna? Nej, kör du. Han var typ mitt emellan. Greta, kom en stund! Backa, Anna, backa 10 meter, backa 10 meter. Backa! Bra, på Kajsa! Bra, bra, bra. Ta det lugnt, ta det lugnt. Martin, kom igen då, ge inte nu. Det är bra. Bra, det var kasta Louise. Ficka snabbt. Alicia, jag kommer lite då. Bra, Johanna, spelbar! Det är din Kajsa! Johanna! Ta det lugnt! Bra med att bara vänta! Bra, gå Johanna, gå Johanna! Ta det lugnt! Bra, gå, gå, gå! Kajsa, du måste fortare dit! Fiskan! Ja, Lolo. Akta nu! Ja, det är bra. Gillis! Gillis, kom! Jag pajade den. Jonasson! Jonasson! Kör nu! Kom!
Nej men. Hem, ut Jessica, ut Jessica! Här är vår. Låda vid första läget ställen igen. Där, hitta er omkring nu. Här med. Kom igen nu Lea. Emma! Ja, Olivia kan slå där, ni är framför mål. Vendela, ligg högre! Olivia, kom igen! Lia, ta stolpen istället! Stolpen! Där. Whoops! Anna, Anna, 40 meter. Ska ligga vid vita linjen strax bakom den. In i mitten Kajsa. In i mitten Nelle. Ta lång. Upp gärna. Ta in i mitten Nelle. In i mitten av planen. Anna. Bra, ta fram den. Akta rygg. Ta ryggen. Nej men det är inte sant. Fan. Nu då, pendla. Det är bra. Bra tjejer. Nu då, trampa på nu Kajsa. Gå Johanna, den har vi. Hela vägen. Bra, fortsätt upp igen. Bra, Vendela. Möt den då. Bra, ta fram nu Tuva, du först. Bra. Bra, hittar vi någon? Bra, ta det lugnt nu Kajsa, hittar vi någon? Nej. Alla, kom. Så jävla nära. Tänk in den. Bra tjejer! Kom då! Nelly och Kajsa kom! Backa 20, Emma backa 20-30 meter. Bra. Spela loss här, Lia. Kom, ta fram. Tillbaka. Handen igen. Men vad fan? Är du fyra? Nadja kastar. Emma, vad visar det där Emma? Emma är med. Lyft upp. Så snabbt Jessica, långt! In i mitten Mira, in i mitten nu. Bra. Bra! Bra, gå dit! Bra Emma! Lea vill ha! Snabbt. Lägg ner oss här! Nej!
funkar inte. Vendela! Vendela kvar! Nadja! Nadja! Gustafsson! Bra passning, Emma! Bra, Alicia! Vi brillar, ja. Bra, jo, jo. Jag tar fram, Ta. Först fram. Vänta, vänta, vänta. Mira kom. Snyggt. Ja. En bra tjej. Johanna, Johanna, kom! Nej. Alicia är med! Tja tjejen. Var fick du smälla någonstans? Det var jävligt tufft. Tuff närkamp där. Sitta som hus alltså. Ben som giraffer. Det gör ingenting. Sådär. Kom igen, vänd spelet nu då. Där. Bra! Backa rygg! Bra, Nelly! Bra, bra, bra. Ta det lugnt, ta det lugnt. Hittar vi någon? Men, kolla upp. Det funkar inte. Och fiskan. Jag ser! Bra spelat, Anna! Bra, Nelly! Du springer då! Fortsätt, Nelly! Hoppa, hoppa upp i rygg! Bra, bra, bra! Där har vi Nelly! Möt boll! Akta! Bra! Bra, det är din! Kajsa, bra, bra, bra! Bra, bra Kajsa, bra försök! Härligt! Tar vi någon? Ändla, ligg högre upp. Upp i Staffelons linje. Gå dit, Tuva! Fan, domaren måste spela i zon. Jävla dåligt, finns inte. Kör nu då! Bra Tuva! Kom igen nu! Bra Tuva! Lägg ner Tuva vid lön, hon har! Kör vi Tuva! Bra! Bra! Kunde du ha haft det? Kom igen Michel! Bra! Bra snabbt till Lia nu! Bra, kör! Ja, nu! Bra! Ja. Upp, nej, upp. Ja, visst. Bra, kom upp den här.